och hörde en massa djur på min lilla vind. Undrar vad det kan vara. Jag måste titta. Fan, det kryllar jag av råttor. Jag hörde det som låter. Jag blev mobbad med min näsa när jag var liten. Men jag tänker den är fin! Ja. Jag gillar dina öron. Vad sitter du? Åh fan! Åh fan! Ja visst! Tjena! Ja! Är det bra eller? Ja. Ska vi... Ja! Vi drar! Ja! Ja, det var det mot.
Strängnäsmodellens utav konkurrensverkets jurist. Vad menar du med det då? Ja, det är helt förjävligt. Men vi, ja. Jag tror inte vi bryr oss så mycket ändå. Nej. Egentligen inte när det är dagens ungdom. Och de vet inte vad det är. Ja. De vet inte riktigt vad man gör. Ja, fin kepsen på dig. Dans. Dans. Det är en sån här gå ut på galej då. Fäller upp tepan för att impa på brudarna. Och sen när jag går till min verkstad. Jag har Bärtills mäkt som det heter. Där nu har jag så här. Ja, jag förstår. Ja. Men vad har du skiftnyckel då? Ja, den har jag i bakfickan, men den tänker jag inte ta upp. Vadå då? Den försvinner. Den är min. Det är nog mycket gruvdamm i den här. Du, jag kan lova dig att du kommer aldrig få en sån här näsa. Ja, det är mitt! Ja, här bor jag. Och ja, det är fint, jag trivs. Det är lugnt och stilla. Man tittar ut genom fönstret här. Ser man, ja, en blomma. En lampa. Och det är alltid lugnt. Det är aldrig någonting som händer. Vad i helvete? Vad fan? Vad gjorde du på min vind egentligen? Du menar här uppe? Ja. Du vet jag inte. Nej, du kan ju inte bara sitta och gömma där uppe. Jag har suttit där i 400 år. Ja, det förklagar ditt vidriga mossiga skägg. Sorry Lung. Jag menar ditt fina, sprutiga skägg. Där ser du. Jaha. Ja, hur länge har du arbetat i gruvor då? Man kan säga, jag föddes i en gruva! Jaha. Ja, det förklarar den där vidriga näsan du har. Har du andats in för mycket gruvdamm? Du, vet du, jag kan andas syre. Mer än någon annan kan göra. För det går in så mycket här, det filtreras in här i näsborren. Ja. Sen går det in i nästa. Och runt där inne som värsta filtret. Ja, det är ju fascinerande. Ja, det kommer du komma långt på. Ja, när alla andra dör och lever. Abort den där, jag hatar den där. Nej. Den är så jävla äcklig. Usch, fy. Var bor du? Nej, jag kan säga att jag bor ute vid Johannes torp. I en barack. Där bor jag. Okej. Vad jobbar du där då? Där. Ja. Jag har ju varit egen företagare. I en sådär. Ja, jag glömde bort. Men min hund startade för ungefär 20 år sedan. Och sedan har jag ägt det igen 97 år. Så, ja, jag jobbar ju som mekaniker. Jag är... Ja, vad är det vi får fram? Jag är... Mäcka jullastare. Baklastare eller ja, vad vi ska kalla det. Det är en stor traktor. Med stora hjul och skopa. Och en gammal motor. Jag älskar Volvo. Mm, det gör jag. Jag har alltid med mig skiftnyckeln i bakfickan ifall någonting skulle rasa. Men... Ja, Volvo, det rasar ju aldrig. Så det ordnar sig.